Ja, nu är jag tillbaka igen här med part 2 av Animagles och idag kommer vi att skapa burar för strutsar. Så låt oss börja. Så nu håller jag på att skicka den enda strutsungen här och vi har inga kaniner, vi hade en som hette Olivia men hon har slutat här för 5 år sedan. Så, nu har strutsen kläckts och honens namn blir Petra. Så hoppas att hon har nona och än så länge har vi inga fler strutsar men det var allt för denna video så vi ses i nästa video. Hejdå!